ställt in den. Vänta. Vad har man den här till, Danne? Nu kör vi! Danne. Jag typ pratar med varandra genom mun där. Kom, nu kör vi! Jävlar! Jag ska försöka! Ut är bra. Ut är bra. Sen kommer flyga av för det här igen. Det kan vi bara göra. Vi kommer landa på dyra system. Mer fart! Det blir ännu mer. 1, 2, 3. Nu kan du stänga av. Jag kan inte andas. Så.